Ja, gå! Nej. Utfallssteg. Boxjumps. Ska jag hoppa nu? 1, 2, 3. Titta rakt fram nu. Rakt ut. Och en till. Och så rakt fram. Bra jobbat! Och så kullerbytta. 3 gånger. Ja. Oj, det var en sned. En gång till. Så gör du... Ja. Oj. Så ja. Det här var 2. Ja. Nu var det en till. Bra, nu har du gjort ett varv. Utfallsgång. Bra. Boxjumps. Hoppa upp. 1, 2, 3. Bra jobbat, Smulan. En, 2, 3. Ta med dem över. 1, 2, 3. Jag lägger dem här. Ja. Kom igen nu. Nu går ju tiden. En, så tillbaka. 2. Nej, det var inte 2. 2. Och en till. Bra jobbat. 2 varv nu, gumman. 2 varv. Bra. Oj. Hoppa upp. Bra. En till. Jag Snyggt. har inte visa och räkna. Nej, okej. Du kan räkna fast då så gör jag bara. Okej. Det behöver du inte visa. Okej. 1, 2, 3. Ta med dem. Ta med dem över. Eftersom du Ja. kan göra. Ja, precis. Kom nu, gör kullerbyttorna.